bygger starka team genom att ha tydliga ledare som är närvarande egentligen varje dag med sina medarbetare i en organisation där vi uppmuntrar vår personal med mycket glädje och mycket skratt och med uppmuntran varje dag. Jag jobbade på Bizfront under 2014 till 2015 och lämnade under ett års tid här för att testa på lite nya saker inom försäljning. Men valet att komma tillbaka, som jag gjorde nu i januari, var glasklart. Dels för att jag älskar kollegorna, arbetsplatsen, kulturen och att man får vara sig själv, vilket är jätteviktigt för mig. Och det gör även arbetsplatsen inspirerande. Företagskultur är inte en ja-fråga på Bizfront. Det är definitivt en vi-fråga. Det är vi tillsammans som bygger den och det är vi tillsammans som utvecklar den. Det mest inspirerande med att jobba här tycker jag är att det finns egentligen ingen gräns eller inget tak. Sky is the limit och det är alltid du som sätter dina egna gränser. Det jag tycker karaktäriserar en framgångsrik Bizfront är, det är fyra saker framförallt. Det är glädjen, man ska kunna ha många bollar i luften samtidigt, man ska vara självgående och ta mycket eget ansvar också. För att lyckas på Bizfront skulle jag säga att man är driven på riktigt. Man vågar vara sig själv och ha kul på jobbet. Men visst, att vara passionerad och engagerad och våga utmana sig själv varje dag, det är nyckeln till framgång här. Många människor utvecklas väldigt snabbt hos oss och klättrar inte bara i karriären utan växer också som människor. Om man sammanfattar med några ord så är det väl work hard, play hard, och det är väl något vi har levt efter här på Bizfront under en väldigt lång tid.